Berätta, vad är det som håller på att hända? Under många år så har debatten präglats av fusk och överutnyttjande i den personliga assistansen. Och man pratar om att pengarna används till fel saker. Och vi små lokala anordnare här, vi känner inte igen oss i den här beskrivningen. För vi har inga stora annonskampanjer. Vi har inga anställda jurister. Vi bedriver ingen lobbyverksamhet. Nu har man bestämt sig från regeringens håll att man ska få slut på det här helt enkelt. Och därför har man gett Försäkringskassan i uppdrag att dra ner på antalet timmar. Och nu börjar vi se det här, att det kommer. Mest varje dag så är det någon som blir av med sin personliga assistans. Och det här slår jättehårt. Det är en katastrof för många familjer. För hela familjer som går på knäna när man blir av med assistansen. Hur har det slagit för hjärnstyrkan? Vi har två personer nu som har blivit av med assistansen. Och då, det värsta är att man får väldigt kort tid på sig att ordna sitt liv. Man kan få som max 3 månader på sig. Samtidigt som en överprövning idag tar över 20 veckor. Och då är det bara första steget. Hur känner du inför allt det här som sker nu? Jag är orolig. För det händer saker varje dag. Folk får samtal från Försäkringskassan, det är omprövningar. Och en del har inte mistat hela sin assistans, men delvis sin assistans. Så vi har en person som har haft samma behov alla år och nu hux flux, fast ingenting har hänt, anser Försäkringskassan att behovet inte finns. Vad ska ni göra nu? Vi ska demonstrera den 18 november med alla våra kunder och deras anhöriga och assistenter. Vi hoppas att vi får allmänheten med oss och vi kan påverka opinionen. Att förstå hur viktigt det är här. Det är ingen lyxlag som man får ibland höra. Det är det verkligen inte. Det är människor som behöver den här hjälpen att kunna klara vardagen. Jag tycker det är konstigt att man nu genomför det här, uppenbarligen drar ner på assistansen helt tydligt utan att det egentligen finns ett politiskt beslut bakom. Hur mår du? Ja, jag är väldigt orolig. Jag har ju en son själv med svåra funktionshinder. Och jag är väldigt orolig att det ska börja naggas i kanten på hans assistans. Det skulle vara förödande.